simhallen och vi tänkte visa lite, lite vad vi gör när vi är babysim. Och mina bristningar på magen. Han har kameran här, så vi ska väl sätta igång helt enkelt. Om ni börjar simma med barnen så håll dem så här. Så vinkla ner dem så simmar de. Ska vi simma då? Och då är det viktigt att man bara åker framåt när de sparkar så att de förstår att det liksom finns ett samband mellan att sparka och så. Det är inte lika populärt. Jag fattar inte riktigt vad de ska göra. Hörru. Vi har fått ett litet vattenljud. Men det är viktigt också att man tränar på att man ska tillbaka till kanten. För det är säkerheten med kanten och det här. Så kolla nu, om vi simmar mot kanten. Ska vi simma? Då sträcker han sig mot kanten. Det ser efter ut. Och då är målet att kunna hålla i sig själva. Men ja, förutom det kommer det vara. Åh, vad det läskigt. Oj, simma. Nej, men han vill ta på det. Okej, men nu kan du ta bort det. Va? Men kan du ta bort honom nu?